Ja, nö. Jättehögt i mina öron. Testa så här. Nu har jag dragit ner ljudet ganska mycket i vinden och hon har höjt ljudet i OBS. Jag tänkte öppna några lådor här i alla fall. Men jag hittar dem. Där är de. Jag tänkte att jag öppnar. Har jag köpt några nya lådor? Operation Broken Fang. Jag tänkte att jag öppnar tre lådor här. Och då ser vi hur det går. Jag sänker ljudet. Högsta ljudet. Det är helt enkelt. De här handskarna här har också ska vara bra. Och då kan jag tänka mig. Men det blir väl, jag öppnade några lådor i natt och då fick jag någon sån fick jag och sen fick jag en tillsvarsel. Men några bra saker i alla fall. Så vi får hoppas att det kommer till slut någon bra sak. Vi ser lådor man öppnade så står det lite så med någonting bra. Men vi öppnar i tre lådor, sen ska jag gå och träna. Så det blir väl tre lådor senare idag. Riktar. Okej. En kulspruta fick jag. En stark rätt kulspruta för öppna områden. M249 är perfekta var för det spelare som är villiga att ta långsam eldgivningshastighet med bättre träffsäkerhet och större ammunitionskapacitet. Men sen... Såg det på... Jaha, det är på engelska. Okej, det var den lådan. Oj, för det ska se där dit. Ja, men då... Jag vet inte om jag måste... Jättehäckligt mina farter. Det känns som att jag vill prata höger men jag ska bara skämma det. Jag kanske måste ha den här ljudsprillen för både musiken och jag ska ha. Vi testar det här. Helt Sida vid sida, i samma stygga och fram.
Jag slutar här nu så får vi fortsätta sen när jag är fel ålder efter gymmet.